Det blir en förlust mot Argentina. Vi möter ett bättre lag, tycker jag, helt enkelt. Sen så har vi läst dem rätt så bra, så jag tycker att ändå att vi spelar som vi hade tänkt, åtminstone första 25-30. Vi spelar egentligen hela tiden, de är bättre än oss. Och vi skulle göra mål på fast situationer, och där brände vi. Vi hade tre lägen inte första fast situationen, bara våran spelare sätter ena bollen inne. Och det tror jag att han är också. Så att, sen så är de bättre över tid i alla fall. Men jag tror ändå att vi kunde, har vi fått ett mål så blir vi lite mer fart på oss. Frankrike har vi mött 5-6 gånger, vi har alltid förlorat, men bara med uddamålet. Och vi var otroligt nära dem på EM, då förlorade med 3-2 och var med mer smak. Så att vi behöver vinna den för att gå till semifinal, så den känns oerhört viktig den, måste jag säga. Argentina slog med 4-2, Frankrike är väl, de går med mycket mer fart än vad Argentina gör, så att det är en otroligt svår match, grön svår match. Men vi har ju varit där 3 gånger nu, där vi har varit otroligt nära tag i dem, så att, det är inte alls omöjligt. Fortfarande. Jag får leva på det.